Med nya Autodesk Revit MEP 2012 så skapar du enkelt design för ventilationssystem, rör- och värmeinstallationer eller elinstallation. Enkelt och effektivt. Arbetet börjar med att länka in en arkitektmodell och sedan går vi över till att skapa utrymmen eller spaces. Och då känner Revit MEP automatiskt av de här rumsdefinitionerna som finns i originalmodellen. Utrymmena kan vi sedan ge en beteckning som svarar mot namnen på rummen i arkitektmodellen. Eller skapa egna namn om vi så vill. När vi sedan är klara med detta så är det dags att göra en energibalansberäkning. Vi väljer under Analyze Heating and Cooling Loads för att göra beräkningen. Och då används data som vi anger för byggplatsen till exempel. Och Revit hämtar då information från en databas med väderstationer då från den aktuella orten. Vi kan också ange data för de olika utrymmena, byggnadsdelar och så vidare. Och när vi sedan då är klara och skapar analysen så skapar systemet en rapport med alla data då som ligger till grund för våran dimensionering av värme- och ventilationssystem. Vi ska nu starta utplaceringen av don i undertaket genom att vi väljer don från en typvalslista. I det här fallet så väljer jag Swegon Pelican Ceiling. Vi kan också ange luftflödet för donet. Sedan så placerar vi ut tillräckligt antal don för att täcka behovet av luftflödet. Sedan så gör vi likadant för frånluftsdonen. Här väljer jag ett standarddon. Nu så placerar jag ut ett aggregat för vårt system och jag väljer Swegon Gold RX12 från listan. Och därefter så placerar jag ut detta på plan 2-nivå. Kan rotera detta med hjälp av mellanslagstangenten. Placera det på lämpligt ställe. Och sen är det också här då möjligt att ange luftflödet då, med utgångspunkt från analysen som vi gjorde tidigare. I Properties-rutan för det utrymme som vi väljer så kan man nu jämföra behovsvärdena som analysen gav med de luftmängder som de utplacerade donen ger. Vi ska nu skapa system för från- och tillluft, frisk luft och avluft. Och här kan vi då först markera ett av donen. Och i menyfliken så väljer vi dukt och kan ange ett namn för systemet. Vi kallar det för tillluft. Sen väljer vi vilket aggregat vi har och vi har ju bara detta, Swegon RX12, som vi då väljer som den matande enheten. Och sen ska vi då lägga till övriga don som ska vara med i systemet, så vi väljer Edit System. Och med hjälp av Add-funktionen så lägger vi till då de övriga donen genom att peka på dem eller blockmarkera dem. När vi är klara med det så avslutar vi med Finish. Och vi gör samma sak med frånluftsystemet. Sen så tänkte jag att vi skulle lägga till två stycken huvar också för friskluft respektive avluft. Och jag väljer då en standardhuv som finns i systemet i vårt bibliotek. Och placerar ut de här som jag väljer då i den bortre väggen.
Kan rotera det med mellanslag om jag skulle behöva. När vi också har placerat ut den andra huven, så kan vi, om vi vill, då med align-kommandot rätt, styra dem till rätt lägen också. Sen är det dags att montera kanaler då för att förbinda aggregatet med respektive huv. Det gör vi med manuell routing, och vi väljer först då en dimension, diameter, från våran lista med fördefinierade diametrar. De kan vi själv specificera efter våra kanaler hur de ser ut. Och här ska vi då träffa den lilla anslutningspunkten på rätt sida på aggregatet och motsvarande anslutningspunkt på själva huven. När vi har gjort det för båda huvarna, så är det dags att göra en layout då för systemets kanaler för till- och frånluften. Och när vi markerar med tab-tangenten, så ser vi här då kan vi välja Generate Layout. Då skapar systemet ett antal förslag. Och först ska vi försöka i settings här då tala om nivåer på kanalsystem, både på huvudkanalen och på grensystemen. Så blir, vi kan också ansluta flexslang om vi vill, den sista biten. Och nu kan vi studera de här förslagen och växla mellan de olika med pilarna här uppe som vi ser. Och när vi har fått fram en layout som i princip ser rätt ut, så kan vi också manuellt justera de olika grenarna genom att vi väljer Edit Layout och tar tag i en av de här linjerna och kan dra dem fram och tillbaka efter behov då, så att vi kan både justera vår huvudkanal och grenkanaler här i systemet på ett smidigt sätt. När man är nöjd med det, så väljer vi Finish, och systemet genererar automatiskt då en layout för hela kanalsystemet. Vi kan också manuellt dimensionera kanalerna då med utgångspunkt från hastighet eller friktion i systemet. Och vi kan manuellt flytta don vid behov, och vi ser att flexslangen följer med som en flexslang ska göra egentligen. När vi nu är klara med detta, så kan vi ju studera 3D-vyn här, och vi kan även skapa ett annat visningsläge. Nu har vi just wireframe-läget, och vi kan titta på det hela i Realistic View istället. Vi väljer det här nere i Visual Style-menyn, och vi kan då se en lite mer realistisk bild utav kanalerna. Och sen då, så ska vi titta lite grann på den automatiska mängdningen här då. Nu har vi mängder både för längder och arior för isolering till exempel då. Vi har inte lagt på någon isolering, men vi kan lätt göra det med olika typer. Vi kan också göra en lista som visar mängden utav luft i förhållande till den beräknade mängden då. Nu kan vi också gå över till att göra en 3D-vy med en realistisk fotorealistisk visualisering. Så vi väljer under View, Camera, och plockar fram då en perspektivvy som vi nu kan göra en rendering på. Och det är mycket enkelt system då. Det är bara att trycka på knappen egentligen. Vi behöver inte göra massa besvärliga inställningar. Efter någon minut så får vi fram då en fotorealistisk bild utav hela systemet. Vill du veta mer om hur man jobbar med Revit MEP 2012, så kontakta oss gärna på Jeppsson. Ring oss gärna eller skicka ett e-mail om du vill direkt till mig, yngve@jeppsson.se, så hjälper jag dig gärna.